Hej, jag heter Lars Nilsson. Det här är mitt lahorn. Ja, välkommen till Laholm. Just nu så står vi och tittar på en av de många konstverken som finns i Laholm. Ja, de kallas inte Stålmen, illa Stålmen med de stora konstverken. Nej, jag ska först säga, jag vet inte vad det är, en kikar tror jag nästan det, va? Ja, de har någonting på huvudet, jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Här sitter vi just nu i jättefina fontänen här, som är i Laholm på Stortorget här. Jag tror det är en kikar. Jag vet inte riktigt vad det föreställer här. En fisk. Ja, det är en häst tror jag det föreställer, men så vet jag inte vad det andra ska vara ovanpå. Va? Är det okej? Nej, det är ingenting som är okej. Nej, då ska jag bara syns upp i det där, för jag ska upp och filma för det. Nej, alltså jag åker med den här, den är jättetrevlig med, och den har ju fått en ny brygga också, för den låg längre bort. I den riktningen, lite längre bort innan. Den långa turen den går ut till Lögåset. Och den andra korta, jag vet inte exakt var den går, men alltså det är en jättetrevlig upplevelse. Så den hoppas jag att fler kan göra. Jag har faktiskt provat och hade med göteborgare en gång, så jag var med mig och fick prova att styra med. Och här precis där vi är nu, då kyrkan i bakgrunden, där har vi spelat in nattscenerna eller kvällsscenerna på, när vi gjorde filmerna med Nore. Alltså jag kan vara någon gång i kyrkan sådär, men inte ofta ju. Nej, det blir inte för att, jag vet inte, det ska vara det med speciellt om det är julotarna och sådär man är på. Eller man är på något speciellt grej, va? Annars är det inte mycket. Kan du stanna? Jag kommer en bil precis bakom dig. Ja, han ska hit. Vi får gå till se. Nej, han kör på det hållet, okej, tack. Ja, det var han kör på det hållet, tack. Ja, hej, nu står vi på Laholms teater och här är många kända personer som har varit här. Och den sägs att den har byggt 1913 och de kända personerna har varit Johannes Brost och vi har haft Nick Vögemyr har varit med här och Kjell Bergqvist har också varit. Och sen har jag själv också stått här på scenen en gång på sommarspelet också. Att vara eller icke vara, det är frågan. Alltså nu det här som vi tittar på nu här, det är alltså Tekniskt museum idag, va? Men det har varit en gammal brandstation för rätt så många år tillbaka nu. Och det var det även inrykt teater i den också. Jag har varit med och tränat och spelat in också, ja. Ja, nu är vi här med Elvis Strand på Strandhotellet. Och de brukar ha räkafton och väldigt trevlig allsång med. Det har blivit väldigt omtyckt. Det är jättemånga som är med, så att jag tycker det är jättekul att vara här. Jag har faktiskt inte varit på räkfossar, men jag föredrar nog faktiskt räkor istället för kräftor, för det är lite mer, om man säger så. Jag mat är alltså på en kräfta. Jag provar med humor en gång på den här på rökeriet, men det är klart att det var bra med mat på den också faktiskt. Nej, men alltså det är inte så mycket på själva dem som man får, och sen är det svårt att få väck dem med, men det är lättare med räkor som de är skadade i regeln, man kan få ta på det. Eller får man sitta och skala dem. If I was all alone. Ja, det är bara 6-7 kilometer ner till havet. Så man kan ju cykla ner till havet också. Ifrån Laholm. Nej, men jag har bott i Laholm i över 20 år. Det tycker jag är jättebra. Det är kul. Nej, du har ju allting du hör när jag äter till. Alltså, du har ju affärerna där. Du hör lite. Alltså stör ni. Titta bara på lilla Gamleby så fint är det här. Ja, det är mycket bättre med småstad. Det är perfekt. Problemet är väl att alla känner. Alltså, många känner igen genom att man är en liten stad, va? Men annars är det väl okej. Okay. Och storstaden som stöker med mig, där tycker jag det blir för rör. Så nej, det vill jag inte flytta till så. If the clouds gathered over me, if there were no sight of sunshine, if gray was all I saw.
Ja, vi sitter här i Rådhusets trädgård och vi ska gå och titta på riddarspelet strax. Det är precis här bakom, så att därför sitter vi i trädgården så länge till det är dags att gå dit. Vi ska strax gå dit och titta på det. Nej, där är så någon slags riddare. Jag kan inte exakt, vi tittar närmare på när vi kommer dit. Jag kan inte säga exakt hur de gör, men man hör spelet också. Ja, nu står vi just framför riddarspelet. Det ska strax spela nu, så jag hoppas att vi kan få se det här. Det är där uppe som jag pekar. Där uppe där ska det vara. Men vi väntar på det. Det är inte kommit en ny. Jag vet inte om den klockan är rätt eller hur det är, för den. Det ska vara klockan 3. Ja, det ska vara rätt, men det kan vara några sekunder eller är det min fel? Jag vet inte enligt den, för att det verkar inte som det stämmer den klockan. För det är klockan 3 de har sagt, va? Inne i turistbyrån. Men det hoppas jag verkligen att det ska stämma. Det här tycker jag verkar konstigt. Nu så ska vi strax få riddarspelet här i Laholm. Jag hoppas att det kommer nu. Eller? Det var bara den? Nej, det är inte det. Det kommer inte den gången. Nej, då har de tagit bort det. Är det borttaget? Är det borttaget på riddarspelet? Tyvärr. Det kommer inte nu. Det har hänt något. Det kommer inga riddarspel. Det har inträffat något. Då måste vi kolla med turistbyrån, för det stämmer inte här. Men det ska ju vara så det går upp helt och hållet när du slår, va? Men jag vet inte varför de inte gör något. Jo, vänta, nu kommer spelet. Ett ögonblick, här kommer spelet. Men vi väntat länge på det, men att nu så. Det är mycket, många som här har fotograferat på detta spelet. Mm. Det var allt.